Nils, salve! Salve. Vad gör du för någonting? Jag håller på att färdigställa den här antennen. Sen ska vi iväg! Det är strax snart nu. Men Nils, ja. Nils, det är så här att Katarina har bakat en paj. Jättetrevligt, verkligen jättetrevligt. Oj, och den är så god ska du tro. Så jag tänkte om vi går och äter lite av den nu. Men du, jag hinner inte det. Var är Katarina förresten? Vi ska ju åka nu. Jag hinner inte, jag måste jobba. Jag måste ju äta av pajen. Jag lovar ju det. Nils, det är en väldigt god paj. Det är Katrinplomo på pajen. Snälla Nils. Just det. Vad ska jag göra? Jag får hitta på någonting. Nils, han är en väpnare. Han bryr sig om riddar Rosenstråle. Jag har det. Nu vet jag vad jag ska säga. Nils, du måste lyssna på det här nu. Ja, vad är det? För idag är det 7-årsdagen av riddar Rosenstråles dubbning. Han firar 7 år som riddare. Just idag. Men gud, varför har du inte sagt det förut? Nej, jag kom på det nu och det är därför vi ska äta paj. Och du ska äta en stor bit god paj. Det här är ju jätteviktigt. Det här är ju det viktigaste i mitt liv. Jag måste ju ära min riddare. Varför har du inte sagt någonting? Jag måste ju ha en present. Ja, och äta paj, Nils. Present, ja. Jag vet. Jag ger honom. Den här. Jag ger honom. Den är jag nog jätteglad över. Vad tror du? Jo, jag tror det. Jag springer och letar rätt på honom nu. Ja. Valle. Nej, inte leta rätt på. Jag har ljugit. Jag måste ordna upp det här. Jag håller på att försöka komma upp på min häst. Jag vet inte vilken metod som är bäst. Om jag ska använda det med fart och springning så här. Hopp, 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 hopp. Så. Eller om... Jag kanske ska använda den... Ja, klättra på den. Det kan, alltså man använder som en klätterstång så här. Skulle... Ja. Fast det här är ju faktiskt kanske ännu bättre. Det är nämligen så, jag tycker inte så mycket om vapen. Folk tycker att jag är lite klumpig. Jag tycker bara att jag är bra. För jag gillar inte vapen. Katarina. Ja? Katarina. Mm. Jag har gjort någonting dumt. Vadå? Jag har ljugit. Har du ljugit? Varför har du ljugit? Jo, för jag skulle få Nils att komma hit och äta pajen. Ja? Ja, och det ville inte han, för han ville bygga sin antenn. Ja? Och då ljög jag och sa att det här var 7-årsdagen av riddar Rosenstråles dubbning. Nej, och då blev det fart på honom. Så nu är han och letar efter riddar Rosenstråle och ska gratulera honom på hans dubbningsdag. Och det är ju inte så, för jag ljög ju bara för att han skulle komma hit. Ja, jag förstår Erik. Vi får ordna det här. Riddar Rosenstråle, vi måste ju få tag i riddar Rosenstråle. Ja, hör en ja, Nils. Precis. Du tar den vägen och så tar jag den. Och så ses den. Vi. Och så leta. Riddar Rosenstråle! Riddar Rosenstråle! Riddar Rosenstråle till er tjänst. Ja. Här står jag. En liten... Det här är ju en paj. Eller vad? På den här då. Hoppsan. Oj vad jag välter saker. Bara jag inte välter omkring med den här pajen, för då kan ju den gå sönder, vem den nu kan vara till. Ja, tänk om den skulle gå sönder här i kanten till exempel. Hoppsan. Tappar jag den nästan. Så här kan det ju inte se ut, så att det ligger en massa smulor på pajen. Nej, det går inte så. Ja. Men om... Oj då, där föll katinplommon på bordet. Det tar jag hand om, så ingen obehörig. Nej, det gäller att vakta. Ska man... Jag tror att... Nähä. Riddar Rosenstråle. Ja. Det har hänt någonting förfärligt. Jaså. Ja, Erik har sagt att
att du för 7 år sedan så dubbades du. Och det är därför nej, Nils vill lämna över en present. Och... Men varför har han sagt så för? Ja, jag vet. Det är ju fel. Förlåt, ja, det är helt fel. Det var 4 år sedan på Sankt Görans dag som jag dubbades. Va? Ja, det är bara 4 år sedan som jag dubbades. Idag? Idag, ja, på Sankt Görans dag. Men så du har blivit dubbad idag, ja. Fast för 4 år sedan? Ja, varför ljuger han om det? Det är måsarna här. Oj, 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 oj. De har alltså ätit upp helt grejen. Ja, först kommer de så här, så flyger de. Uff, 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 flyger och så sätter de is i pajen, förstår du. Och inte nog med det. Sen, när de har ätit ganska mycket utav pajen, då kommer det andra änden. Så då var jag ju tvungen att avskilja lite utav den delen. När de har ätit upp och så kommit så. Jaha. Ja. Men nu är det som... Ja, nu har ju den här gått sönder också. Men herr Rosenstråle, det här är ju en sån stor dag. Ja. Men åh gud, jag måste ju gratulera er. Naturligtvis måste jag gratulera er. Ja, ja. Nej. Herr Rosenstråle, jag är er enkla väpnare. Och jag ska snart åka hem till 1900-talet. Och innan dess vill jag bara säga att det här har varit en mycket värdefull tid för mig. Ja. Och den här pajen tycker jag att ni ska äta upp. Nej, nej, nej. Inte... Absolut. Nej, inte. Det är er paj. Absolut. Inte kan väl jag äta den? Klart att ni ska äta ja. Den. Jo, det. Men nej, men du får allt vara lite gäst hos mig här. Ja, ja. För all del. Här får ni en liten bit och så. Tack så mycket. Får jag en liten bit här tror jag också. Mm. Jag som har vaktat den här så länge och noga behöver ju också... Ja, man behöver ju så att man inte tappar den. Lusten. Mm. Ja. Så man inte tappar musten och lusten. Ja. Mm. En kärna. Oj, oj, oj. Det var mycket. Det var gott det här. Mm. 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 Ta den nu. Ta den nu. Jag vill att ni tar den här lusenstolen. Nej, det känns bäst om ni kan få den. Men jag försäkrar er att det är det här som kommer att göra tjusen för den. Vapar nu, stro. Nej. Jag hade jättegärna velat ha den här, men jag tänkte, Nils, du är min väpnare. Och ni är min riddare. Mm. Ta du den. Jag skulle jättegärna ta den. Nej, men jag vill. Men jag ber att just ni, herr Rosenstråle, tar den här och stoppar den till era riddeliga läppar. För in den mellan era riddeliga läppar. Varsågod, från mig till er. Se det som en gåva. Tack. Men jag kan inte. Ja. Det skulle vara över min... Nej. Varsågod, ta här nu. Mamma. Mamma, inte ens mamma gjorde sån här god paj. Det var någonting konstigt i den här pajen här som står och jag känner mig jätteunderlig. Var det? Ja. Vadå? Jag vet inte. Jag känner ingenting. Det är nog konstigt med äpple. Jag är också känslig för äpple. Äpple är inte bra, tror jag. Men herr Rosenstråle, varför har jag såna här kläder på mig? Ja, nej, du längtar ju hem. Va? Längtar jag hem? Ja, till mamma. Mamma? Du längtar hem till mamma. Nej, men... I Bagarmossen. Har jag aldrig hört talas om varför du har så konstiga kläder på mig? Katarina! Det är ju jeans och... Ja. Här är inte det här 1397? Nils! Nils! Va? Nils, vad bra att ni är här båda två. Nils, nu ska du äta paj. Vad är det som ringer? Det är telefonen. Det är din telefon. Nej, jag orkar inte med några moderna föremål nu. Det här är 1397. Jag klarar inte av något modernt nu. Ja! Svara ni. Jag måste ha på mig mina kläder, mina medeltidskläder. Jag må han leva ut i 100 år. Ja, det är en visa. Jaha. En födelsedagsvisa kallar vi det på 1900-talet. Födelsedagsvisa. Mm. Ska vi hålla händerna så här då? Nej, men det är bara för att jag har ett paket. Yes. Den där rosenstrålen som jag tänkte jag skulle ge till honom. Oj då, jaha. Men ni kan få sjunga med om ni vill. Ja!
Får vi hålla händerna som vi vill? Ja, om ni vill, fast det ser lite fånigt ut kanske. Jaha. Men vi vill vara fåniga. Ja, och det är bra att vara fånig. Mm. Jag vill göra som Katarina gör. Jo, och så sjunger man visan. Den går ungefär så här. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundrade år. Jag visst ska han leva, jag visst ska han leva, jag visst ska han leva ut i hundrade år. Ja. Det är väl lätt. Ja, det är lätt. Tar vi den? Ja. För Rida Rosenstråle. Ja. Vi överraskar honom. Herr Rosenstråle, vi tänkte sjunga en födelsedagsvisa för dig. Förlåt mig, en dubbningsvisa för dig. Dubbningsvisa? Ja, det var ju ändå 4 år sedan ni blev dubbad. Ja, just det. Ja. Så vi sjunger den för dig nu. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Varsågod herr Rosenstråle, ett paket från mig, din väpnare. Ett fyrfaldigt leve för herr Rosenstråle. Jaha. Han leve. Hipp, hipp. Hurra! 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 Ja, hurra! Varsågod. En present från 1900-talet. Ja, tack. Tack. Åh, vad fint. Ja. En ask. Jag som ändå önskade att jag hade någonting att bjuda på. Ja. När man har så fina vänner så önskar man att man hade lite paj till exempel att bjuda på.